Så, andra halvlek, 2-1 till Värmdö. Thank you.
grabbar. Jättevärmde. 11 minuter in i andra halvlek.
Snyggt. Kan du där borta sen gick han där inne då? Jag tror att de klagar på det där. Men nu, en buss. Det är så mycket utan en gick in där. En gick ut där. Jaha, jaha. Vad gör du så? Då tog han jobb sen. Jaha, det var så menar du? Jaha. Jaha, hela anfallet alltså. Ja. Jaha. Det var ju... Okej, jag trodde de hade lite sånt där. Nej, han gick ut där. Det var ju den vad blir det av det? Jag ser, nu får han en sån kort. Vad sa du? Nu får han en gulkort, men det är inte gulkort. Tydligen är ett byte som var fel från Sirius sida. De gick ut, in och ut på olika ställen. Han som fick offside. Där av gul kort. Det får man inte.
Ja, just det. Tack. Tjena, Petter. Välkommen. Pressa, pressa! Det är bra! Kom igen! Thank you.
Snyggt spel. Fyra. Bra, Charlie!
27 minuten. Andra halvlek. Bra Kevin! Thank you.
snyggt. Cirka 10 minuter kvar av ordinarie tid, andra halvlek, 4-1 och ända. Tio ungefär. Jobba! Ja,
från Sirius, 4-2 till Värmdö, drygt 5 minuter kvar matchen. Vamos, vamos.
Ja, full tid, så nu går vi nog på övertid. Jag missade.
Det är någon som fick det.